kolla lutningen på den då. Åh, fy tusen. Ska vi värma upp med något enklare? Tjusan! Juhu! Nu sträcker han! Jättan! Tju! Jäkligt! Ja, det är högt. Woohoo! Yee! Shit! Här ska längdgången vara, va? Ja, kolla vad det står på den skylten. World's Big Girls Coaster. Ja, det är världens värsta berg-dalbana. Det är farligt. Kolla här, ska du se. Ja. Du får inte vara korta 1,30, inte under 10. Du får inte dricka sprit, vara gravid, dålig nacke, dåligt hjärta, något form av handikapp, högt blodtryck. Det har jag. Du får inte åka. Ja, det har väl blivit lågt, antar jag. Ja. Kom igen, så går vi. Hur känns det i magen nu då, Pere? Ja, det gör det. Jag är spänd. Det känns lite obehagligt. Vi leker med döden, vet du det? Tror du det? Ja. Ångrar du dig, Conny? Nej. Jag ångrar mig inte, men jag har bestämt mig för någonting så ångrar mig inte. Ja! Här. It's good. Yes. Very good. Nu sticker vi! Hopp! Fy fan! Det känns obehagligt, va? Ja. Vad hemskt! Det var bara början. Det var inte så farligt. Fan, det är inte färdigt än. Va? Det är inte färdigt. Och fasen. Fy fan. Verkligt. Tyck inte om det. Nej, inte jag heller. Jag blundar. Ja, det gör jag med. Kossi från häsket. Kolla här hur det ser ut. Blunda. Ja. Kör då. Nej, fy fan. Jag ringer i min telefon igen. Nej, fy fan vad äckligt. Jag tycker inte det var roligt. Va? Nej, fy fan. Nej, jävligt. Jag tycker inte om det. Nej, fy fan. Vad är det värsta jag varit med om? Nej. Alltså det jag får säga är att jag har ju lätt för att bli åksjuk. Då ska man ha blicken mot horisonten. Men det fanns ingen horisont. Det var upp och det var ner och det var riktigt, riktigt äckligt. Men ni verkar ju skratta, så ni verkar tycka det var kul ju. Det var kul. Det var absolut det värsta jag någonsin har åkt.